Men jobb är viktigt, jobb är avgörande, men vi måste ju också ställa oss frågan, för hela integrationsdebatten har i alla dessa år handlat om just jobb. Bara invandrarna får jobb så kommer allt att lösa sig, har alla de här sagt alltid. Det händer ju inte, det blir inte så. Och därför så måste man ställa sig frågan, varför är det så svårt för de här människorna att få jobb? Jo, det är för att de inte är svenskar, för att de passar inte in i Sverige. Och det är klart att då är det svårt att få jobb. Hur uttrycker du det? Det är klart att då är det svårt att få jobb, då måste man ju få förutsättningar att bli just svensk. Man måste få förutsättningar att passa in i Sverige. Men de här har i alla dessa år bemött nytillkomna på deras villkor, på deras språk, utifrån deras sedvänjor, utifrån deras kultur. Och då blir det detta splittrade samhälle och detta eviga utanförskap. Sen behöver du inte stå och du är alltid så arg, Annie Lööf. Sluta skrika och gapa i varenda debatt.